helt på arkeologien så här är att jag bara informerar om att jag fyller ordningsvecka på söndagen och att jag hade namnsdag i söndags. Imorgon är det samma skoj med bönerna imorgon, för att imorgon ska vi öva på sången att vi ska ha till gudstjänsten. På samma dag så känns jag fyller år. Så nu sätter jag ut om det bara. Den här vloggen är inte om imorgon att göra, utan den andra vloggen faktiskt om just en dricka faktiskt jag har här. Faktiskt den här faktiskt är Bannakova. Faktiskt jag börjar dricka sån faktiskt, för jag får inte dricka valläsk. Eller så här, jag får det läsk tror jag, men vi har pratat om det att jag inte ska dricka för mycket läsk. Det är därför egentligen så jag dricker Bannakova. Faktiskt den här är med hallon och björnbär faktiskt. Så titeln är av det faktiskt att jag har börjat dricka sån här. Victoria har börjat att dricka Bannakova med smak av hallon och björnbär. Missa den här vloggen. Det är faktiskt sant. Det har jag börjat med att göra faktiskt. Och låka dricka också ur sig. Så jag sa innan att jag har på att tråka klot. Det stämmer faktiskt. Det här är bara bowlingklot. Och jag har en handduk här så att det är därför jag torkar. Det var vad jag ser om det. Och här är mitt schema. Det står att jag torkar klot. Så jag vill bara säga det bara. Jag passar på att titeln är inte om dricka jag kan på nu. Det är om kloter, att vi torkar dem. Faktiskt. Alltså jag gör det nu faktiskt. Så missa den här vloggen. Vi ses nästa vlogg. Vi ses. Puss.